Hej, välkomna till ÖSK TV. Idag har jag Jimmy Högberg med mig. Välkommen till ÖSK. Berätta om din första tid i ÖSK. Tack, Oskar. Min första tid i ÖSK har varit väldigt rolig, om jag ska sammanfatta med ett sånt ord. Träningar. Jag gillar ju träningar. Jag gillar ju att hjälpa er grabbar att bli bra i fotboll. Du gillar detaljerna väldigt mycket, eller hur? Det är det som ska styrka oss. Lite off topic så här. Vem i A-laget och vem i U19 är den bäst tränade personen, tycker du? Ja, U19 skulle jag säga Sebastian Ring. Och då pratar vi om kvaliteten i rörelserna, i alla förflyttningar han gör. Och så. Mm. A-laget? Ja, jag kommer inte på någon på rak arm. Det är där du ska säga att det var jag. Men skitsamma, nu kör vi. Vi ska låta ut mina signerade handskar idag. Vi har som förra gången tre olika kategorier. Vi har Twitter, Instagram och Facebook. Har du gillat på någon av dessa forum? Vad är Twitter? Twitter, nej, det vet du. Nej, det var dåligt. Du vet det. Du ska få jag ska blanda först och sen ska du få äran att dra första pris, andra pris och tredje pris. Ja. Och första pris är då signerade handskar och fyra matchbiljetter till ÖSK Varberg på måndag av klockan 7. Eller 19 som jag brukar säga. 19 kan man också säga. Och sen andra och tredje pris är varsin ståplatsbiljett till samma match. Så nu blandar jag här så får vi se här vem som vinner. Varsågod Jimmy. Tack. Och då är alltså första pris går till Morgan Petersson. Grattis Morgan. Morgan har varit med oss på Twitter. Vilka vet om ni kan zooma in, kan ni se Morgan? Morgan vinner på Twitter. Grattis Morgan, du kan hämta dina biljetter på ÖSK-kansliet under morgondagen, måndag. Erik Välgård finns i receptionen, prata med honom så blir det lätt. Okej, andra och tredje pris, varsågod Jimmy. Det är en delad andra plats kan vi då säga. Och då ser vi på Vincent Marlowe. Vincent Marlowe från Instagram. Grattis Vincent, du kan också hämta ut din biljett på ÖSK-kansliet. Och tredje pris, varsågod Jimmy. Frida Lindqvist. Grattis Frida, du har också en biljett att hämta på ÖSK-kansliet. Och alla ni som tittar på det här och eventuellt inte vann, ni kan komma ner på måndag och stötta A-laget. Jimmy, har någonting att tillägga? Vem var det som vann handskarna nu då? Morgan Pettersson. Morgan Pettersson var det som vann handskarna. Morgan vann handskarna och fyra matchbiljetter. Just det. Grattis Morgan. Grattis Morgan och tack för oss.